säger vi god morgon till Gunilla från Söderköping som är här för att skrapa Triss. Och du fick lotten av din son i påskpresent. Ja, det var egentligen tänkt att bli en blomma, Gunilla. Det blev en blomma också, men lotten var tänkt till honom själv. Var det så? Ja. Men du fick den istället? Men jag fick den, jag fick två lotter. Mm. Kommer du dela nu på pengarna eller vad tror du? Nej, han ska få en del av det. Han ska åka på semester på fredag. Det beror på hur mycket det blir kanske. Ja. Ja. Jaha. Vad spännande, men då tycker jag du väljer en lott. Kör igång. Längst fram, hade du räknat fram den? Jag hade räknat tidigare. Fram den. Mm. Okej, vilket nummer är det då? 24. Mm. För att? 2/4 kom vinstlotten. Ah, bra. Får se om det är den teorin håller hela vägen. Får vi se om det blir något. Börjar ju väldigt bra i alla fall, Gunilla. Från Söderköping, som sagt, det är dagens nyhetsprogramledare också, Sofia Geite. Ja, det stämmer. Mm. Inte Sebastian? Nej. Jag är härifrån faktiskt. Från Nysmålstudion? Ja, precis. Kan man säga. Ja, faktiskt. Nästan. Född i Nysmålstudion. Titta. Går på 250. Mm. Pulsen ökar nu. Du verkar så lugn. Ja, jag känner mig lugn. Ja. När vi går in på sista raden, nu håller jag båda tummarna hårt här, Gunilla. 2/5. Två på 500. Oh. Nej men, 250, titta! Va? En 250 000 kronor! Ja. Gunilla, underbart. Det är ju jättemycket pengar. Det är mycket mer än 100. Det är mer än dubbelt så mycket. Tack så mycket. Ha, hur blir andelen nu då till sonens semesterresa? Vi får diskutera det på hemresan. Han står där och rullar tummarna eller så där liksom, nu jäklar vill ha. Nu går det bra. Nu går resan bra. Ja. Vad roligt. Stort grattis. Tack så mycket. Och ha en fortsatt fin sommar nu.